Hva skjer? Vi er undergrunn. Vi skal reagere på noen svenske musikkvideoer. Yes, sir. Hei, doktor Plaza. Tenk på alle gangene og grammene vi kastet. Eller alle sangene vi kunne ha blitt falska. Hiver i meg Ritalin og vitamins og pasta. Ja, ok. Denne videoen er Jelassi. Hvem kan ta den? Fit L1MA. Vem kan fucking ta den? Från 43 ända till 130. Hetsigt, ni får hela Sverige svettig. 1, 2, 3, 90, 611. Vad fan är det? Är det som... Måste gas, måste tagga. För här det är mycket som har laggat. Spotta på CD'n, torka, rewinda. Några dumt flow. Måste lämna för en glow up. Måste lämna för en grow up. Vem trodde Lina Jalassi skulle show off? Lämna med smile och med handen, det bara pisa. Jag tycker att det är så carry och det är bara impa en mat på det här sättet. Och det är en sån artig. Du är skarrig avstånd, du är skabbig. Killade för mycket mål, den hette CL Festis. Långt in i dimma, pappa daggar var min bestis. Vissa människor sök kuk, vilken festing. Kalla en för bror, jag är inte ens din släkting. Sverige gör mig galen. Jag lyckas med den här, men det är... Svaren, kepp på dem, vi styra den ett fucking taklen. Lina gällar sig på bitet, verkar fucking ta den. Vad fan var det där? Sven gör mig galen. Varför ger ni tips om ni har fucking svaren? Kepp på dem, vi styra den ett fucking taklen. Vem är det hon minner på? Är det, jo, Ariana Grande. Hon ligner som fan på hon, ass. Hon gör ju det. Inte som du tror, mannen, måste vara försiktig om jag väljer att bli stor, mannen. Klart att mina nära ska få damma från mitt bord. Like in det du smakar ditt, like vadå, att du är min bror, mannen. Massa saker står parkerad, för jag vill hanera brorsan varje dag är fredag. Måste byta schema för jag måste fixa sedlar. 50-50 split, så jag dubblar det som delas. Ey, Lina Baku, hela stället glo på oss. Sold out show, we pull up, we dangerous. Och då de kastar oss, men nu de vill vara cool med oss. Ha, ja, där, ha, you there, make a fool of us. Om du snackar filter, ingen här är sån. Nej, varför är du bitter, penetrera som en koll? Jag har som dialog i bar, så nu är det. Och behöver inte räkna, jag har folk som håller koll. Jappat hela branschen har vi ens hunnit släppa. Vi snackar till varandra, liksom. Ja. Vad är det, vem är du dum, tror vi skämtar? Har ingen stick, men kan be någon att hämta. Det er Einar, Wonka, sa han ikke? Du fikk med seg den på videoen, det er grønt. Den var fet, ass. Den var fet, ass. Jeg har ikke sett den der for, ass. Men den var grov, ass. Jeg likte videoen. Det var sånn, det var kul video, ass. Og sangen var så fet. Måten de hadde sånn dialog i, liksom, ja, den i sangen. Det var, det var fett, ass. Jeg likte det, ass. Hvor er du fra? I Sverige, liksom? Stockholm. Ja, ikke sant. Nei, det var grovt, ass. Jeg fucka med det, fucka. Er det her dansk? Nei, det er svensk. Ja, men... Sigan Bino, Unter, fint, Aden. Fuck med beaten, ass. Jeg liker sånn gitarrbeat. Ja. Jeg har rollen rundt min arm. Jeg har guldet på min tarm. Vil du toucha månen, kom og... Inne med den skal han høre at en beat blir grov når den dropper. Selv om den kan dropper. Ja. Bosen kommer bruden, hun er fransk. Ja, han har på seg sånn der super grove shots da. Det er sånn, det der med de fuglene og det der inne med sånn der plastikk rundt møblen og sånn der shit. Så jævlig grovt det der, man. Sånn.
en för psykos. Jag har tabben vid mitt lån. Nu de rider på min våg. Jag har en Gucci topp till tå. Nu det droppar där jag står. Om jag skjuter det blir mål. Kan vi nog lämna skrapparna med motherfucking hår. Men en tvinger i motiv. Jag med kedjorna med is. Fyra ringen på min bil. Han blir snackat med polis. Men en jag har vän i livet. Håller sig på en dansa. Ja, alltså lite. Det må jo faen meg, de må jo putte av penger i denne her videoen, ass. Ja, grove effekter, de har faen meg slanger. Location også. Og effekter. Ja, fuck meg, ass. Jeg var rullet rundt min arm. Jeg var guldet på min tarm. Videoen passer jævlig bra til sangen, så får jeg liksom... Det passer varmen på sangen. Ja, riktig, riktig. Dark. Ja. Sitt runt min nacken nu, hon tycker jag är kall. Pengarna det buntar, mannen buntarna med band. Ligger låg, byter väder, byter land. Vi kastar allting ut, vi är ibland. Yeah, jag kan bara wave, jag kan inte gå i land. Jag får läst upp av våra läsningar. Han här var ju oss. Spesh för våra sökningar. Yeah, yeah. Två timmar ingen sa någonting. Tre minuter, de tycker nån startar luren. Första ring, Purple Rain börjar trängla lin. Vänta, vad heter den featuren? Hulta. Nej, det här är Adam du. Gubba på knack som man fyller upp en tand. Jag har rollen runt min arm. Jag har guldet på min tand. Vill du toucha munnen komma och ah, det är den här saken där alltså. Jag lyckte dem här också. Jag kör motherfucking ground. Hvor er de? Ja, det er det jeg skal krype på. Ja, hvor faen er de der? Pengarna det buntar mannen buntarna med band. Ligger låg, byter väder, byter land. Jag har rollen runt min arm. Jag har guldet på min tand. Vill du toucha månen, kom och håll min hand. Pusha kilon, inga motherfucking gram. Bussen kommer, bruden, hon är frans. Iset runt min nacken, nu hon tycker jag är kall. Pengarna, det buntar mannen, buntarna med band. Ligger låg, byter väg. Den var fet, ass. Den var grå, ass. Den visar bara som vol... Man trenger ikke å gjøre det så jævlig svært, eller sånn, nei, ja. Sånn mye ut av det. Det er veldig sant, ass. Det her er en sånn veldig sånn, de underdriver det, som på en måte sånn less is more type beat. Ja, ja. Pluss at man kan også se at de har puttet mye penger i selve videoen også. Videoen var dritgrov, synes jeg. Videoen var veldig grov, ass. Ja. Med slangen og sånn. Det var faen, sånn dritrolig beat også. Ja, jeg fucker med det. Ja, den fett, der var grov, ass. ZE, ja, han her har jeg hørt om. Fyller offisiell musikkvideo. Dubai. Hon låter mig komma i hennes place. Hon hörde att Zeta testa, jag parade vad som sägs. Jag älskar betalningar, ge mig praise. Vi släpper snart nästa album, då spelningarna de höjs. Springer förbi dem om det. Hur mycket pengar har du, man? Ingen är lita på frid och fröjd. Vi skyddar oss för barnen och annan har blivit röjd. Vem är bättre? Vi tar det och det och han som kommer efter. Enda sättet att någon fan går fokusera. Hålla käften, håller greppet, stärka pengar, säkra family och släpper. Bränner däcken när det regnar, kolla kedjorna. Han har fett, han har fett. Ta din tid, du får aldrig uppleva. Bygg upp ett testa. Alla dyrisk flow, ass. Hon låter mig komma i hennes space. Hon hörde att Zeta testa, jag parade vad som sägs. Det är grova effekter hos oss. Ja. Det där var jävligt grovt. Åh, oh, fy fan. Se på det här. Det är lite hoppande. Manna snart är god utan granna. En miljon till min mamma över bro. Klart vi balla alla för en för alla. Folk är coola, spela balla, stor pistol, ingen lalla. Han har syk flow. Det är liksom effekten här, det är dack för mig, ass. Han gjorde det perfekt, skönner du? Ja. Hon kommer benen skaka, det är blöd. Jag vill ha pengar och ni vill fame, okej. Hata förtjäning och delay, okej.
Fick henne switcha från att vara gay, okay. Jag måla hennes face, okay. Blivit hård av att bli sviken, offer spökar, gör henne skriken. Klipper rött förbi trafiken, brotten höjer statistiken. När vi baxar och ser grisen, trycker gasen, rattar bilen. Kastar foten och mobilen så det minskar på bevisen. Hon låter mig komma i hennes face. Hon hörde att Zäta testa, jag parade vad som sägs. Jag viskar betalningar, ge mig praise. Vi släpper snart nästa album, då spelningarna de höjs. Springer förbi dem om det är race. Jag duckade nyss ett case, limitless sitter på base. Ingen är lita på frid och fred. Vi skyddar oss själva här än och annan. Det är många grova shotsar ass. Oh, så det är de här grova. Se på det där. Vi skyddar oss själva här än och annan och blivit röjd. Vi skyddar oss själva här än och annan och blivit röjd. Fuck you mina enemies, jag fyller upp en mag ey. Fyller garderoben, fyller köpen några plagg ey. Fyller upp arena nya, fyller upp en pack ey. Vi är bossar, behöver inte låtsas. Nej, artilleriet kostar, kan det komma aldrig rosta ey. Liva på, jag taggar, hämta flygbiljetten. Kenzo och Ballman. Över havet, motherfucker. Ge henne doggy, baby Scooby-Doo. Lille cool, ger dig en lektion. Fötter i ditt face, ha med mig en pistol. Any day can catch a case, som sagt, utan alltid. Jag gråter några, vad är den ny på? Är det en häst? Ja, det är en häst, jag trodde det var grann. Det är en kamel. Nej, jag trodde det var det, siden det var ørken, men jeg tror ikke det er det. Olle, så du ringer hans, eller? Se på ringen hans. Jeg likte den der, altså. Det var ikke ja, men han har masse sånne her klokkanspinner og sånne der. Det er syke effekter, ass. Ja, se, det er en hel hest. Natten vi på jakt, ey. Fuck you mina enemies, jag fyller upp en mag, ey. Fyller garderoben, fyller köpen några plagg, ey. Fyller upp arena nya, fyller upp en pack, ey. Glider natten tid på natten vi på jakt, ey. Fuck you mina enemies, jag fyller upp en mag, ey. Fyller garderoben, fyller köpen några plagg, ey. Fyller upp arena nya, fyller upp en pack, ey. Jag likte den där. Okej, den där. Jävligt bra, så den bara ännu med ett selfie också. Lyckligt också. Det er ja, jeg har fucka grått med den der, altså. Den der var, han har syke biler, grå video, sangen var dritgrå. Jeg lurer på hva faen budsjettet på den videoen var, altså. Hvor mye har han på å spende på en sånn? Det er sant. Han leide jo sikkert bilen, tror du ikke? Jo, selvfølgelig, men liksom... Dro til Dubai og sånn også. Han dro til Dubai, han fikk inn... Caber, biler, chains, designerklær. Han hadde... Alt liksom, all locations, drone shots. Det er åpenbart at det liksom er... Den er gjort funksjonelt. Og han backer det, og han backer det opp med liksom barsa sine og biten av alt, liksom. Han er også en av de største, eller en av de større artistene i Sverige, da. Ja, jeg vet det. Sånn, de andre var vel kanskje ikke så store som ikke han. Sant? Jeg vet ikke. Eller, ja, jeg vet ikke, men forrige, den var også... Jeg likte, min favoritt var personlig den andre, ass. Selve sangen, liksom. Jeg fucka med den viben, ass. Men den også var så fet, den her, ass. Yeah. Den første var så... Jeg vet ikke, ass. Det er vanskelig å si, ass. Jeg vet ikke, ass. Jeg likte videoen på den her så grovt. Sammen med sangen, at jeg synes nesten den ble litt grovere, ass. Ja, jeg likte sangen på nummer to jævlig godt. Og videoen var så grov, men jeg synes den her... Siste her var sånn... Jeg synes det var litt mer i den videoen her, så den dro meg litt mer sånn... Ja, kombinasjonen av både musikken og videoen tok meg, ass. Men jeg skal ikke lyve engang, jeg fucka med videoen på første videoen også, ass. Ja, den var sånn, det var dritfet, faktisk, ass. Jeg likte... Ja. Det var litt sånn low budget, men det var fet også. Men det er liksom helt forskjellig type... Ja, akkurat det, da. Det er forskjellig også. Skal du liksom ta med en eller annen kamerakar, og bare gå rundt og finne på fuck shit, eller skal du liksom dra til Dubai... Leie biler, ha jenter, liksom. Ikke sant. Men det er, ja, det viser jo bare at det er flere ting som funker, da. Ja. Ja, det er det, da.